Hej, nu kör jag ABC80 och ska ställa masken. Det är väldigt långsamt här. Jag kör i WSL, Bash on Windows som det kallas. Och så är det Linux-versionen av ABC80-SIM. Ja, jag hör spelet. Är du maskförare? Du ska styra masken runt på skärmen på jakt efter rutgrupperna. Du styr med Z eller med minus. Sen ska man slå på okej, så jag har gjort nu. Så, då börjar jag snart spelet här. Nu ritas ramen upp här. Sen ska man ju köra runt då och styra motors med Z och medors med minus. Då får jag ens kring med enter. Där är masken då. Höet här i huvudet. Som sagt, det är väldigt långsamt jämfört med vad det brukar vara. Spelen på ABC80 var ganska snabba eftersom den hade en semikompilerande basic och det är ju skrivet med heltalsaritmetik också. Det gör det extra snabbt. Ja, vad vi inte på att vi ska starta här. Vi kommer upp ett mål som man kan köra mot. Och det är så då jag använder X-Ming som X-server. Ja, nu börjar det här. Då svänger de med Z här. Det är motors. Så, detta är alltså original Snake, fast det heter masken då. Det är skrivet av någon programmerare som var gymnasieelev på den tiden han skrev det. I Helsingborg var han elev. Jag tror han bor i Lund nu. Och jobbar väl fortfarande som programmerare. Men han har tyvärr inte tjänat några pengar på det här fast det liksom har varit en stor i Nokias mobiltelefoner och de gamla. Men som sagt, det är mycket snabbare i verkligheten. Så kan man variera hastigheten också. Man kan få det ännu snabbare. Ja, så ettan. Jag tror det är ettan där uppe i över vänster hörnet. Det är många mat saker man har ätit. Sen blir masken då längre och längre för varje sån här matsak man äter, tror jag i alla fall. Det kan också bero på hur lång tid man kör. Jag tror det beror på att man äter mat, alltså den är längre. Ja, så länge jag var. Minus i sängen. Jag har ju konfererat det här X-Ming så att det använder svenska tecken för det gör det inte som standard. Men då fick jag använda, jag tror jag använde Finland för att det fanns inte Sverige vad jag kunde hitta det. Men Finland och Sverige som man tänkte. Det är helt på flera.
Ja, sen gäller det som sagt, man får inte köra in i sig själv, sin egen svans. Och man får inte köra in i väggarna. Jag kan ju ta en till och sen köra in i vägg och liksom avsluta. Jag har ju tre här nu. Jag tror jag kör in i vägg direkt istället. Det tar lång tid nu. Det tar lite tid. Nu har jag kört in i väggen där, så vi ser hur det slutar sen. För det finns en fin finess i det här spelet som inte finns i andra sådana här snake-spel. Som ni snart ska se. Det tar väldigt lång tid då. Jag vet inte riktigt vad det beror på, det är väl något med timing och sånt. Det är ju en emulator här, så det har blivit fel här med timing. Det funkar ju bra annars i andra, i äkta Linux till exempel, på Raspberry Pi går det bra att köra. Och då kör du nog ungefär full hastighet, eller samma som Amiga 80. Och sen så om man har en Raspberry Pi 2 till exempel, eller 3. Och då träffar du inte riktigt bra, vill du ha ett pris? Det är det som är liksom finessen här, att man kan få ett pris. Då trycker jag J och sen Enter, eller Retur. Då kommer den köra det här en gång till, fast lite snabbare. Och det är ju mycket snabbare i det riktiga spelet. Här då är det när man kör det i native Linux. Den här långsamheten kan också vara på X-servern. Det finns ju andra X-servrar som man kan prova. Det är en väldigt gammal X-server. Men den är ju å andra sidan ganska stabil. X-min-X heter den. Jag vet inte hur bra vi ska få upp skärmen där vi kan välja om man ska fortsätta spelet. Jag kan ändra hastigheten till exempel. Jag spelade det första gången 81 tror jag, eller möjligen 82, 1981. Och det är ljudeffekter i spelet också, men det fungerar inte här i Linux. Ja, just det. Vill du ändra fart? Ja, då kan man välja mellan 1, 2, 3 och 4 när man trycker då J först. Men vi ska inte göra det utan vi ska avsluta helt enkelt. Så kan jag till. Nej.
Så, du är framme här vid prompten. Jag tänkte bara visa att man kan skriva H, Ö, Ö. Sådana här caps på här så jag kan se av det. H, Ö, Ö. Så, och sen så kan vi lista det här programmet. Nu är ju projektet konstigt. Skrollningen av skärmen ser väldigt konstigt ut. Den är inte så effektiv. Men som sagt, det går bättre om man kör det i native Linux. Förbättra det här Bash and Windows eller WSL som det heter. Windows Subsystem for Linux. Ja, sen ska det visa de, kanske de första 23 raderna är det. Men sen så är det vissa rader för långa här så då visar den ju lite fel här, så det funkar inte riktigt. Ja. Så det program över listfunktionen där. Sen kan man då fortsätta listhandlet och stänga av det här. Ja. Så kan man ju då lista så här. List. 20 och framåt, tror jag så. Jag tror att se vad resten av programmet är. Det kan vara intressant om någon vill skriva in det här programmet. Det är ju skrivet i högnivåspråk så att det är ju ganska lättläst. Men sen är det vissa specialgrejer där med peak och sådär som är svårt att förstå. Men det är ju för att ja, just det. Det kan ha med timern att göra det där. Hur ser du listan av resten då? Ja, du tar en roll i taget. Får hålla in i den här. Och trycker på en space här på listan. Ja, det använder ju heltalsaritmetik och det är de här procent som står efter tal och variabler. Det gör att det blir heltal istället och det går mycket snabbare att räkna med än flyttal som är standard. Det slutar då, typ. Nej, just det, jag skrev fel. 789, så typ. Det visar ju. Man kan skriva 789 så till någon annan. Men tar man 789 streck så är det resten av programmet. Sen har den här finessen med att man kan rulla fram då. Man kan rulla tillbaka också. Spaghetti-program. Man har gått och hit. Den slutar på 1030 turn. Sen finns det den här finessen ren. Den har det funkar här, ska vi säga. Renumber betyder det. Det ska man numrera om alla radnummer då. Och även de hop-adresserna. Om man gör från då. Programmet ska fortfarande funka om man gör det. Men nu är detta lite lågnivå programmet peak och poke och sånt där så det kanske inte kan man göra så, men det är inte helt säkert på det.
Jo, det verkar ju funka här. Ska vi inte vänta en stund, jag trycker Ctrl-C och stoppar programmet och då kan vi lista det igen. Då ser du att de här 10, 20, 30 och så vidare nu. Det funkar också där. Jag ser att man ändrar att det man hoppar till också då, till exempel där 350 står det if t3% någonting och sen står det den 530 så hoppar det 430 då, på 530. Så. Och då har väl sista orden inte, det var ju 1030 innan, men det händer där. Det finns inte där. Ja, det finns faktiskt lite mer bra också. Ja, det var ju det att man numrerat väldigt tätt innan, typ 1, 2, 3 och så vidare. Och det var ju, ja, det kunde vara sortiner på höga adresser sen. Kolla på list 900 till exempel. Det var väldigt avancerad basic. För att vara inom 16 kilobyte så hade det väldigt många finesser. Alltså det var sånt väldigt bra program för administrativ programmering. Så det var inga direkta lekfunktioner så mycket utan det var mest för mer seriös databehandling. Ja, då får jag väl avsluta den här demonstrationen för idag. Man kan skriva så här, bye. Men då ska man avsluta datorn, man gör något utan att starta om istället. Men det var ju mer att man hade disksystem och sånt, så kunde det ja, startas om, bootas om det på något sätt.